Herzog Himmler Chaduma. Altars on deed. Jag har det klart. Hej, det är Nisse. Jag ringer om Leilas begravning. Jo, och nu är det så att jag behöver nog be dig att inte komma. Att inte jag skulle komma på Leilas begravning? Ja, för det var Leilas önskan. Att jag inte skulle komma? Nej, inte att inte just du skulle komma. Nej, det handlar inte om... Innan dig. Nej, det handlar det om dig. Vänner, nej, men snälla vän, det var inte så jag... Massa folk, bara du och jag. Sista jag behöver är det folk som gråter och beklagar sig. Jag tar del i sorgen. Du behöver inte vakta mig, jag är inte någon patient på ditt sinnessjukhus. Hur kan det ta så länge? Att få en människa är gjort. Behandlad, vit eller svart. Beklagar sorgen. Vad gör du själv? Bjuder in folk till begravning utan att ens fråga mig. Satans kärring. Men det är ju hennes mamma. Ja, och nu när inte Leila mer finns så behöver jag inte ha med henne att göra heller. Nu när pappa din är ensam så tror han att han kan bete sig hur som helst. Och vad gjorde du för henne